många tror att det är de förtroendevalda som fattar alla beslut ihop med rådet i Bryssel. Alltså upp till 70% Lisa, av de beslut som vi lever med här i Uppsala eller var vi än råkar bo, har inte ens tagit av förtroendevalda på det sättet, utan det har tagits av tjänstemän som sitter i olika expertgrupper och så vidare. Alltså det är expertgrupperna som bestämmer vilken livsmedelskvalitet vi ska ha idag. Kan inte du påverka det, menar du? Alltså det är beslut som tas av tjänstemän. Det är inte uppe varken i parlamentet eller i rådet. Och det är ju en oerhörd demokratibrist. Vill jag säga nej till vissa tillsatser i maten, då måste vi ju kunna besluta det i demokratisk ordning. Det ska vi inte överlåta åt några jurister som är starkt påverkade av lobbygrupper dessutom. De stora företagen som pressar på att få fram beslut som passar dem för att de ska få sälja mer och mer.